in the front of the aircraft. I will do an annunciation, first in Norwegian, or in Swedish, I'm Swedish. Det har hänt. Hör ni mig där bak? Vinka. Ja, bra. Det har varit en total computer breakdown somewhere in Norway. Så nu säger jag det på engelsk. Någon huvuddator i Norge har havererat och de vill inte släppa iväg oss på grund av immigration, som det heter på engelsk. Vi har fått en starttid som är om 2 timmar. De håller på att göra vad de kan för att få igång det här systemet. De gör en reset just nu. Vi kanske kan komma iväg om 5 minuter. Upp till 2 timmar. Jag vet inte mer tyvärr. Så är läget just nu. Vi håller på att tanka på lite bränsle här så vi kan starta vårt eget aircondition system. Så ni ska få det skönt ombord. Och det är allt vi har just nu. There's a total breakdown in some computer system in Norway. They are doing a reset as I speak. Hopefully we can be airborne soon, but the latest information I have is 2 hours from now. That's why we asked for more fuel, so we can start our own air conditioning system and get good air condition on board this aircraft. When I have more information, you will certainly get it. Ni kanske vill se att de ska skruva på egen, så får det kallt.